Hej, det är kommissarie Lingeberg. Jag vet vem det var. Vem då? Alvando Gras. Journalisten? Men en clown mördare. Okej, kom och sätta mig till Team Ghost. Ja, det ska. Hej då. Ta till och vänner nu! Din mamma! Sätt dig. Vad fan är det här för jävla visum? Mitt privata hem. What the fuck? Varför dör du den där kocken? Vad du pratar om. Du vet exakt vad jag pratar om. Varför? Han var skuldig med pengar. Hur mycket? 10 000. Man dör inte då för 10 000. Men seriöst, för han är spännande. Säg nej, beloppet. 10 000. Man dör inte då för 10 000. Vad är beloppet? Han försökte döda mig först. Jag har all bevis. Jag behöver för att sätta in dig för mord. Ja, men han attackerade mig först och har jag någonsin hört talas på om självförsvar? Att han fortfarande sätter in dig på självförsvar. Fan, ni är rätt. Jag vill tjäna mina jävla pengar! Du dödade någon. Go! Din jävla idiot! Så här ska vi naturligtvis sätta på en jävla påle! Nej, fan inte över!